Vi lever i en orolig tid. Just nu är miljoner människor på flykt. Jag och många andra känner att man vill verkligen göra någonting. Alla kan inte göra allt, men alla kan göra något. Jag hoppas att ni vill vara med och hjälpa till också. Jag tycker att John Lennons Imagine säger egentligen allt som vi människor behöver tänka på. Inte bara nu, utan alltid. Skänk pengar och gör din röst hörd. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Spela in din version av Imagine och sprid den under hashtaggen Imagine Together, för tillsammans kan vi göra skillnad. Fred.